Vilka är vi? Vi är kampen! Vi kämpar mot orättvisa, mot demokrati om det behövs. Mot kvitter och mot Google. Gjorde på den tiden 1934 och sen lite framåt. Och kan de, kan vi. Tjejer kan visa fittan och killar kan visa kuken om de vill. Och ni som inte tycker om sex, stäng av internet. Stäng av internet.